Lårmaskin, jag hittade min favoritmaskin, den här är dunder. Finns det Snickers? Ja, men jag har sagt att jag vill träna för som ett fotbollsproffs. Vi ska testa spela paddel för första gången. Det här är för Milosevic och Rissne. Jag bara, kan ge mig pengar? Han bara, nej, inte ens du bara, ge han tre. Någon tar fram en bunt med cash, jag bara, tack. Det var lite tråkigt att avsluta det på en lite negativare ton. Det som motiverar den här träningsserien för mig mest är att jag kan inspirera er. Det motiverar mig mer än faktumet att jag ska må bättre. Så till er som sitter och letar fel, förlåt men dra åt helvete. Hej mina damer och herrar, välkomna tillbaka till en ny söndagsvideo. Den här veckan ska vi göra massa kul. Vi ska testa spela paddel för första gången. Vi ska träna med en eventuell fotbollsspelare. Jag väntar på att Vlado ska lösa det. Idag så först ska vi spela paddel. Och för er som inte vet vad paddel är, så har min polare Servan här som ska förklara vad det är för något. Paddel är faktiskt en jävligt rolig sport som är actionfylld. Det händer jävligt mycket, om det kan du svara på själv. Ja, det händer mycket. Men det är som en tennisbana fast lite mindre. Och med sarg som man slår mot väggarna. Men i backen först. Och det är kolla där. Skjör den en gång till. Okej, det är det som händer. Jag kommer ställa upp kameran, vi kör en timelapse. Aja! Okej, vi tittar här vi. Vi testade paddel. Hur var paddel? Det var kul. Det var bättre än badminton. Jag ska inte mycket bättre. Alltså paddel var dunder. Ja. Jag ringde Servan då. Vi spelar paddel idag. Ja, du vill spela idag? Ja, jag vill spela idag. Ska vi spela ikväll eller vad? Kanske, vi får ihop det. Vi måste hitta det är som gör att man måste alltid vara fyra. Ja. Det är det. Men idag! Eller vi fortsätter söndagsvideon. Yes. Idag ska jag få min utmaning, men först ska vi dricka PWO. Vet ni vad som händer? Vet ni vad som man dricker PWO? Eller varför man dricker det? Varför? Det här är en prestation, så jag. Måste man bara svepa den? Jag brukar säga att svepa den direkt innan, sen kommer ni att värma upp eftersom att vi har en gäst. Ja, vi har en gäst! Känd från TV! Han är fotbollsproffs! Paradise Hotel. Milosevic, välkommen! AIK högre och... Alexander Milosevic med 20... Tack så mycket! Det är dags! Det är dags idag. Det är ditt tredje träningspass för idag. Mitt tredje dag. Jag tränar två pass med AIK idag, så det är tredje idag. Spelar du AIK eller? Nej, jag håller igång med dem bara. Ah. Jag är kontraktslös just nu, så att jag håller igång där. Får min fotbollsträning där just nu, så vi får se vad som händer i framtiden. Vart ska du? Barcelona kanske? Jag kryper dit om det kommer att vara. Men kan du berätta ibland medan jag dricker det här? Alltså, du har ju alltid sagt så här, fan jag vill komma åt Milo, jag vill komma åt Milo, jag vill träna med Milo. Eftersom ni har haft kontakt genom... gaming, eller hur? Det är så ni känner. För fyra år sedan när jag spelade på Josefinas, dagen innan jag skulle flytta till Dubai. Ja, det är den du berättade för mig för länge sedan. Sen kommer hans grabbar, han bara, ej, spela 24K. Och det här var innan folk lyssnade på svensk hiphop, det var länge sedan. Det var bara house. Sen, jag hade inte den låten, så jag bara, har inte den. Han bara, du får 5 lax, eller 3 lax eller något. Jag bara, för 3 lax jag har en låt. Jag börjar göra det, Spotify, AUX. Och det här är på Josefinas, det är såhär white, det är värsta house-grejer. Ja, ja. Det är bara stekare där. Ja. Sen han bara, säg shoutout, du ska säga i micken. Det här är för Milosevic och Rissne. Jag bara, kan ge mig pengar? Han bara, nej, inte ens du bara, ge han 3. Någon tar fram en bunt med cash, jag bara, tack. Så jag hinner spela den här låten i 20 sekunder innan driftchefen kommer. Nattklubbs, alla som bestämmer. Han lurar mig på 3 lax för 20 sekunder. Ja, men jag ska till Dubai, jag ska flytta till Dubai ändå där efter. Det är sjukt ändå. Så det där är ju connection. Ja, och sen har ni då hållit kontakten. Ja, men jag har sagt att jag vill träna för som ett fotbollsproffs. Ja, så idag kommer det handla om att hur Alex tränar. Ni kommer få se lite hur Alex upplägger. Jag kommer vara ganska försiktig eftersom att Alex har varit och kört 2 passerna. Ja. Så du har inte kört någonting. Men du kommer få se, eller mer så här, du kommer få se hur det känns att träna som ett fotbollsproffs. Så det här är inte någon utmaning. Nej. Som att vara med Locko och Diego. Nej, utan här ska vi bara känna på. Hur det känns, för jag hörde back in the days du var typ... Jag var grym fotbollsmålvakt. Casillas så hörde jag. Jag var tung alltså. Vart var det stod? Jag spelade AIK. Ja, det är första laget, P93 bror. Så du har AIK det? Nej, jag är bredvid. Jag är inte så insatt, men ja, absolut. Ja. Nej, och så, det är där du ska få testa på hur det känns och sen... Vad innehåller ett sånt här pass då?
Mycket kondition, mycket, du tränar snabba, ju fotbollsspel, mycket snabba fötter, mycket spänst, mycket explosivitet. Sen är det också mycket, jag lyssnar på grabbarna, vi har en gruppchat och vi skriver, jag vill uppnå det här, typ så här, Alex skriver, vet du vad, jag vill ha snabba fötter och mycket explosivitet, vi kommer löpa mycket med AIK. Då måste jag tänka om, sen har jag kontakt med AIKs fysstränare, Mike och Sean där, så då jag brukar skriva, så säger lite vad, de kommer bara köra rehab, rehab. Så man måste vara försiktig, så jag måste lyssna på hans önskemål. Han kan ju komma och spela fotboll 12 på natten bland med grabbarna, då vill han ha ett lugnpass, då kör kanske bara ball. Så allt handlar mycket om vad de önskar sig mest, men oftast är det alltid fotbollsrelaterat. Det brukar alltid... Fan vad söt han var alltså. Den är söt, eller sticker snart. Men jag brukar alltid lyssna på vad de har för önskemål. Ja, fattar. Det är det, när han säger så, vet du vad, jag vill bara köra bröst, och då kör jag bara bröst. Men då är det oftast lätta repetitioner. Ni hittar mig i landslaget snart. 100%. Så vi har höger saftblandare. Nej, okej, så, men det är det som händer. Det är det som händer. Skål, då kör vi. Boom. Jag ska köra lite maskiner. Jag frågade så här, det finns ju så här bröstmaskin, lårmaskin. Jag hittade min favoritmaskin, den här är dunder. Finns det Snickers? Då är det airbike. Det kommer värma upp 5-10 minuter och sen kommer jag mjuka upp i leden, jag kommer stretcha lite och sen börjar träningen och då jävlar. Yes, då kommer vi fortsätta på uppvärmningen, vi kommer mjuka upp höfterna, vi kommer mjuka upp lederna. Ni kommer gå 2-2 och köra allt som Alex gör, gör även du nu. Så nu kör vi hela vägen, vi mjuka upp fotleder, gömskar, alltså musklerna ska bli verkligen uppvärmda. Och sen tuggar vi på, för då kommer tempot ökas. Okej då. Hela vägen upp. Är det här fotboll? Nej, det är grönskott. Nej, det är yes, dags att få lite fart på det här då. Då är det snabba fötter. Nu har banan här, ni ser ju golvet, filma golvet. Stegvis. Vi kommer köra hela vägen. Start till 15 meter. Det är inne i varje bana. Så backa bak, backa bak, backa bak, backa bak. Så där, jobba med händerna. 50% av er kapacitet. Vila 10 sekunder, 50% tillbaka. Sen stegvis, stegvis ökar vi. Vänta, var det där vi gjorde nu? Bara uppvärmning? Ja. Yes, då är det skridskohopp åt sidan där vi aktiverar stora sätes, bara trycker ifrån, stabilitet i fotleden också, fokus framåt, let's go. Yes, lite mager och lite boll, vi kommer kasta ganska explosivt styrka power, där vi jobbar mycket med bollen ska kastas mot väggen, ni kommer få se övningen strax. Men det här är väldigt i rotation. Visa exakt, bara 2-3 stycken som man får se. Bam, och det är bara power. Yes, där brukar jag köra ganska tung boll, 10 på varje sida, explosivt. Vila en minut och hela tiden explosivt, explosivt, explosivt. Jag bara frågar, vad fan är det? Kolla hur svettig det är. Det här var uppvärmningen, näcken igen. Let's go. En till. Ni vet vad som gäller Alex, bandet eller tre, löpbanan. Det är löpning upp, löpning ner. 70%, let's go. Mjukt. Mjukt. Vila. Okej. Okay. Vi gjorde det där 4 gånger. Kolla hur svettig jag är. Näcken är man, jag ska aldrig spela. Nu kommer vi då avsluta med lite intervallöpning. Vi kommer göra 10 intervaller. Vi kommer ha speed track. Det är läskigt för den här. Springer du helt själv. Och jag väger mycket, det blir mycket tyngdkraft. Och det som händer, du springer och stannar, den stannar. Du kommer göra 10 stycken löpningar, vi kommer jobba 20 sekunder maxfart. Ja. Så vi kommer jobba 20 sekunder maxfart. Ja. Och sen vilar ni ungefär 40 sekunder. Och sen är det här 10 gånger då. Så ni joggar lite lätt, känner på det. Och sen börjar vi... Får man hålla i sig? Nej? Man får hålla i sig om man vill. Jag kommer flyga till kistan. Du kan ju hålla i dig eftersom att... Du är riktigt svett i munnen. Men det är ingen fara alltså. Ja. Det kommer vi känna. Så ni joggar upp lite lätt. Och sen... Ska vi ju veta det? 4,
se på Let's Go. Matcha finns 20 sekunder. Jobba. Fem, fyra, tre, två, ett. Jobbar av. Vi vilar 40. Tänk dig 10 sådana här, bro. Fuck you. Han är stört där borta. Jag får ont här. Han är helt orörd, kolla på han. Hans anfodda, så är det för fel. Det är så fucking ont. Jag får håll. Förlåt för det är på. För det är fet. Jag får... Det är alltid så när jag springer. När jag springer snabbt. Därför vi inte har joggat så mycket typ. För det är fucking ont. Ja. Du har mycket vikt att bära på. Du har mycket vikt att bära på. Men vi kämpar på. Jag tror min svettighet säger allt mycket. Jag får mycket frågor om fotbollsspelare, Alex. Ja. Kör ni mycket så här stretching och yoga? Eller... Jag tror det är mycket individuellt. Ja. Så vi har börjat nu i alla fall, nu när jag tränar med AIK, att köra yoga en gång i veckan. Vad är det som skiljer sig att vara i Sverige och spela och utomlands? Det beror på vilken tränare och vilken klubb du är i. Mm. Men den som skiljer sig, det tycker jag att jag tror att spelare utomlands tränar mycket hårdare än vad man gör i Sverige. När du säger hårdare, är tyngre, springer ni mer? Det är mycket mer vikter på gymmet. Mm. Jag vet till exempel Nottingham. Det kan låta gammalt, men alla där tränar i normal träning med det man kanske kör som ett hårt pass i Sverige. Mm. Så att när jag kom till England och körde där, och första gången blev jag helt chockad när jag tänkte på tyngden på knäböj och allt sånt. Men sen kom man in i det, och då det är som jag sa till Annie, att första gången du och jag körde, jag klarade inte armhävningar. Nej. Men efter ett tag, kroppen vänjer sig och det blir bättre hela tiden. Det är samma sak här, skulle han köra med dig några veckor, då skulle han vänja sig också. Först och främst, har ni kommit så här långt i videon, vill jag bara säga tack. Det betyder väldigt mycket för mig, för de som kollar hela vägen. Vi måste prata om en grej idag, och det är väldigt, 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 väldigt viktigt. Och det berör Lifesum, och vissa saker som jag har sagt som kanske inte har varit helt rätt. Eller felformulerat kanske är mer rätt term. Jag vill tydliggöra en sak. Den här videon är inte sponsrad utav Lifesum eller någon annan. Utan varför jag tar upp det här är för att i min tidigare video så pratade jag om kalorier, vad jag äter. Och det var några som poängterade vissa saker. Och det är vissa saker som... Mitt utlåtande först och främst gällande Cola Zero. Det var många som uppfattade det som att jag trodde att det var kalorier i Cola Zero. Det är inte faktumet att jag tror, det är inte att jag tror att det är kalorier i Cola Zero. Jag vet att det är zero calories i Cola Zero. Utan varför jag väljer att försöka hålla mig borta från Cola Zero så mycket som möjligt, det är för att det triggar igång mitt sug. Helt plötsligt vill jag äta Dunkin' chips och chili cheese. För att jag tror att min hjärna associerar läsk och Cola Zero med skräpmat, för det är oftast då jag dricker det om jag äter det. Så därför håller jag mig borta från Cola Zero, inte för att det skulle innehålla några kalorier. Nummer två är Lifesum som app. Jag har sagt flera gånger i mina videos att jag använder Lifesum. Jag har även sagt att den här metoden av träning gör jag, och det här är vad som funkar för mig. Det behöver inte nödvändigtvis betyda att det funkar för dig. Om det är så att du är ung och kollar på det här och vill gå ner i vikt, då tycker jag det bästa alternativet är att prata med någon som är vuxen för att få hjälp. För att om man är typ 15 bast, då är det lite, alltså så här, när jag gör mina videos då utgår jag från mig, och jag är 26 år gammal och överviktig. Om du kollar på det här och är ung och vill gå ner i vikt, då tycker jag att prata med någon som är vuxen är det bästa alternativet. Också fick en del meddelanden om att så här, Lifesum kan trigga ätstörningar. Och för er som är känsliga när det kommer till så här, triggers, till exempel kalorimätning och så vidare, då tycker jag att ni inte ska använda Lifesum. För att då kommer det förmodligen ha negativ effekt på er. Och då kommer man tillbaks till det här, att det här är vad som funkar för mig.
Det behöver inte betyda att det funkar för er. Samma sätt mitt kaloriuttag. Sen kan jag när jag tittar tillbaka på det, så kan jag tycka att vi har varit lite suddiga med exakt vad vi stoppar i oss. Jag har ju liksom visat grundmåltider, frukost, lunch, middag. Men sen så ligger det, Vlad har ju full koll på mitt intag, så att vi kompletterar ofta med mellanmål och så vidare. Så att det jag vill komma fram till här, det är att ni inte ska ta efter mig till punkt och pricka. För att jag tror att vi garanterat finns bättre metoder. Jag tror garanterat att det finns hälsosammare metoder. Och jag vill också att ni i slutet av dagen så ser inte ni allting. Vi visar så mycket vi kan och är så transparenta vi kan, men det är alltid saker som inte kommer med. Det jag vill komma fram till i slutet av dagen, det är att om du kollar på det här och vill gå ner i vikt eller upp i vikt eller ha något mål med träning och hälsa, då de här klippen ska inte vara en, de här klippen ska inte vara en liksom handbok. Man måste hitta sitt sätt. Man måste lära sig lite om kalorier in, kalorier ut och allt som hör till innan. Så att, för att man måste hitta det som funkar för en. Och det är det jag har att säga om det. Så för att summera, om det är så att ni är känsliga mot triggers när det kommer till att räkna kalorier till exempel, då rekommenderar jag inte Lifesum. Om det är så att du är ung, prata med någon som är vuxen. Och om det är så att du kollar på det här och vill ta efter mig, då måste du komma ihåg att min metod är inte din metod. Du måste hitta din metod. Och det är där någonstans vi kommer att avrunda dagens video. Det var lite tråkigt att avsluta det på en lite negativare ton. Men jag tycker bara så här, det är vissa människor på internet som så här yttrar sig om mig. Jag anstränger mig väldigt mycket för den här träningsserien. Det som motiverar den här träningsserien för mig mest är att jag kan inspirera er. Det motiverar mig mer än faktumet att jag ska må bättre. Och det blir så jävla tråkigt när det kommer folk och bara försöker hitta fel på någonting som jag har fucking bevis på hur den här serien har förändrat folks liv. Och mitt liv. Och Vlados liv. Och folk i min närhetsliv. Och folk som skriver till mig på Instagram varje dag. Så till er som sitter och letar fel, förlåt men dra åt helvete. Till er som tar till er det vi gör på rätt sätt när det kommer till liksom att det inte ska vara en handbok utan bara inspiration. Shoutout till er. Till er som inspireras och motiveras att göra det här för er. Göra det här för oss. Och vi kommer fortsätta med den här serien. Och vi kommer fortsätta göra misstag. Men man lär sig av misstag. Och det gör en till en bättre person. Och till en bättre version av en själv. Och det är det som är målet för året. Vi ska bli den bästa versionen av oss själva. Tack för att ni har kollat. Vi ses igen i nästa video. Sorry att videon var en dag sen. Och det är det. Vi hörs.